Jag har inget annat. Thank you.
Giovanni! Jakob! Det är bra, BP! Lägg den på! Har ni en boll? Har ni en boll? Kom igen, Mikael! Här killar! Tack! Vi har ju inga fyrans bollar, vi kör bara med femman. Det är enda bollen vi har. Jag ska be Robban köpa till. Jag är låst. Kan ta du den om du vill? Jag tar den. Jag kollar också om... Ja. Fortsätt! Bra, Malte! Rulla boll! Rulla boll! Bra, Simon! Bra! Bra, Jocke! Rulla boll! Fritt upp, fritt upp! Andra spelen, Malte! Fritt upp, fritt upp! Kolla Jon!
så gick enkel, den in. Enkel, enkel. Oliver, kör! Alex, var med! Alex! Två! Där!
Kör! Ja, andra mål! Oliver! Johan, byte! Viktor, du går in! Bra, du lägger den på ett, Michel! Rullar vi, vill du ha mål på mitten direkt? Salla, kör! Bra, Alex, bra spelat.
Jeppe, fortsätt med pressa då. Fortsätt att jobba nu BP hela vägen. Hoffarmen upp. Kör Mare! Mare! Det är Dima! Boll på mitten! Viktor och Hampus! Viktor och Hampus! Bromsa! Marginal bakåt. Ligger inte för nära honom. Skicka boll! Skicka! Vänd! Rulla! Kör vi! Du har Lukas! Bra Alex. Nilsson, kommer du? Jakob, kommer du? Ja, det är vi två backar. Hemåt. Kom igen, det är våra tinkast. Kom in, kom in. Kom in. Kom in. Kom in. Kom in.
backa hem. Marcel, ligg på rätt sida. Jalla! Kolla backa, backa, kolla backa. Ta en lång, Jakob! Ta en lång! Backa, backa, backa! Kom igen, backa! Hem på mål! Lägg den ner! Fall, fall! Följ med, fall! Följ med, fall! Bromsa, bromsa! Jobba, jobba till här, vi orkar! Och in den igen! Bromsa, bromsa, Ivan! Yeah.